heter Johan Trovén, vd för Västsvenska Handelskammaren. Och jag har den stora äran att stå här med Sten Tolgfors. Ny landshövding sedan 2 veckor tillbaka. Så är det. Härligt. Vad tänker man när man får ett sånt uppdrag? Man säger ja med en gång när man får frågan. För mig var det ju att komma hem. Jag är ju uppväxt i en av våra kommuner i Åmål där jag bodde till jag var drygt 20 då. Hur ser du att Länsstyrelsen kommer att arbeta för att förmå tillväxten att ske här i den här regionen? Just nu ser vi att det finns dels ett antal akuta frågor. Mm. Till exempel vad gäller energiförsörjning och vad gäller överföring av energi. Där vi har vår del att spela att få bättre förutsättningar på plats. Sen handlar det också om att vi ständigt försöker utveckla och stärka vårt sätt att hantera tillståndsärenden exempelvis. Tillsammans med andra aktörer för att få det både rättssäkert och tidsmässigt effektivt. Och inom ramen för det också kunna hantera en del av de målkonflikter som vi ser framför oss. Och det är inte bara tillväxt mot miljö som man diskuterat tidigare. Det kan vara olika miljöaspekter mot varann. Exempelvis eller lokala mot regionala eller nationella mål. Så att väldigt mycket tror jag i vår svenska diskussion kommer handla om hur vi löser ut just målkonflikter framöver. Mm. Och sen vet jag att ni är 1 av 3 länsstyrelser som har fått uppdrag av regeringen att titta på hur man kan korta ner just tillståndsfrågorna eller tiden. Tiden är absolut en aspekt i detta. Sen är det många andra saker också. Det vill säga, som jag nämnde, rättssäkerhet och att man i tillståndsprocesser tar in alla de underlag, alla de perspektiv man behöver göra tidigt i processerna. Så att det är många aspekter i detta som är viktiga. Mm.